Hej allihopa och välkomna till verkstaden på Moderna Museet. Jag heter Rebecka och idag ska vi måla tillsammans. Yippie! Jag sitter här på Moderna Museet på Skeppsholmen i Stockholm. Och ni är någon annanstans, men vi kan chatta med varandra. Om ni ser det här idag som är torsdag den 4 mars. För nu är det här live. Ibland frågar jag er en fråga. Och då kan ni skriva i chatten eller be en vuxen om hjälp att skriva i chatten. Så ser jag det här på min telefon. Och jag är alltid väldigt intresserad av vad ni ser, tänker och känner. Då sätter vi igång. Idag, mina vänner, så ska vi måla utsikter. Det vi ser utanför våra fönster. Vad ser ni utanför era fönster där ni är? Innan vi börjar måla och titta ut genom alla fönster så ska vi få inspiration av en konstnär som har målat just en utsikt. Och hon hette Sigrid Hjertén. Vi kollar. Här ser vi en bild som Sigrid Hjertén har målat. Den heter Utsikt över Slussen. Och Sigrid har målat utsikten från sitt ateljéfönster. En ateljé är det rum som en konstnär jobbar i. Och Sigrid hade sin ateljé vid Slussen i Stockholm. Men Sigrid levde för ungefär 100 år sedan. Och hon målade sin utsikt en dag år 1919. Hur länge sedan är det? Nu har jag en fråga till er. Vad såg Sigrid den här dagen? Alltså, vad ser ni på bilden? Skriv och berätta. Jag ser ett kyrktorn. Högt, spetsigt. Det går ända upp i himlen, ser ni? Och under kyrktornet ser jag ett moln. Det verkar komma från ett tåg. Ett ånglok kanske. Ett tåg som kommer tvärs in i bilden. Det fanns ingen tunnelbana på den tiden. Men det fanns kanske spårvagn. En spårvagn. Och vad har vi här? En häst. Som drar en vagn. En tung vagn. De kämpar sig fram över Slussplan. Jag ser också många färger. Sigrid, hon älskade färger. Hon målade faktiskt inte bara det hon såg, utan också det hon kände. Och hon använde färgerna för att uttrycka det. Färgernas kraft. Och hon tyckte det var väldigt spännande att sätta ihop olika färger med varandra. Vad finns det för färger här? Ett orange hus ser jag direkt. Och lila mark. Kan marken vara lila? Sigrid målade inte alltid precis de färgerna det var som sagt, utan också det hon kände. Himlen. Blå. Den verkar hon ha målat noggrant, ser ni det? Blå, lila, ljuslila, till och med lite gul. Den ser dramatisk ut, tycker jag. Och vad har vi här då? Stort. Ett balkongräcke, tror jag. Vänta nu här. Det här är alltså utsikten. Stan, Stockholm. Men här är det en balkong. Och här är det en gardin. En varm, härlig orange. Och här är det nästan rött. Och en liten skugga. Det är mönster på gardinen. Vackert, snirkligt mönster. Ser ni det? Wow! Det känns som vi är inomhus här. Alltså, det här tycker jag är häftigt med Sigrids bild. Att man är både utomhus och inomhus samtidigt. Har ni tänkt på det? Utomhus, inomhus. Och det står någon här.
På balkongen, i ateljéfönstret. Vem är det? Är det Sigrid själv, tror ni? Eller är det en skulptur som Sigrid har gjort i sin konstnärsateljé? Undra sa flundra. Jag vet inte, men jag kan fantisera. Då är jag himla nyfiken på vad ni ser på Sigrids utsikt på målningen. Vi kollar efter i chatten. Det är många som ser många saker här. Vi ska se. Träd, häst och vagn. Hus. En gumma. Finns det människor i bilden? Då får man titta noggrant. Jag tror vi kan se några där. Torn. Häst. Spårvagn. Staty. Orange. Blå. Röd. Allt det där finns på Sigrids bild. Det är många grejer på hennes utsikt. Och nu har det blivit dags för oss att måla utsikter. Vad ser ni utanför era fönster? Ja, vad ser jag utanför mitt fönster? Vi ska snart kika efter. Men först behöver man material när man ska måla. Och idag ska vi använda det här materialet. Vad har vi här? Papper. Jajamän, fina papper. Vad har vi här? Vattenfärg. Underbara vattenfärger. Vad behöver man till dem då? Vatten. Och man behöver penslar. Såklart. Jag har en mellanpensel, en liten pensel och en bautapensel. Det är kul med olika storlekar tycker jag. Då är det bara att titta ut genom sitt fönster och välja vad som ska få vara med i bilden. Vad ser jag när jag tittar ut genom mitt fönster här på museet? Vi kollar efter. En båt. Flera båtar. Vad ser jag mer? Ett kyrktorn. Lite som Sigrist. Spetsigt, sticker rakt upp i himlen, vast som en syl. Och träd. De har nästan inga blad på sig. Känns lite vintervår så där. Och det kommer något där, ser ni? En modern båt. Den är på vattnet och den är på väg vidare. Är den på väg ut till havet kanske? Hur vet jag vad som ska vara med i min bild nu då? Det kan bara jag veta. Vad vill jag ska vara med i min bild? Sigrid, hon målade ju inte bara det hon såg, utan också det hon kände. Så, vad känner jag då? Jag vet precis vad jag känner med min bild. Och jag vet precis vilken färg jag vill använda. Jag känner någonting starkt. Jag känner för stark rosa. Jag vill ha mycket färg. Och vet ni hur man gör då? Då gnuggar man länge. Tills det blir tråkigt. När är det tråkigt då? Tråkigt? Nej. Lite till. Nu kanske. Ska vi testa? Oh la la. Det var värt att ha lite tråkigt. Jag känner för att rita den där modernare båten som kom där. Som jag tror är på väg till havet. Jag längtar till havet, hörrni ni. Och jag tror att om man åker från det här vattnet utanför museet ut bort så kommer man till det riktigt stora havet. Och jag tror att båten är på väg dit. Jag målar en flagga här också. Hade båten någon flagga? Jag vet inte. Men båtar har ofta en flagga där bak. Och
Det brukar vara flaggan från det landet som båten kommer ifrån. Och den här båten kommer från det här landet där vi är nu, Sverige. Åh, jag vill ha gul. En sån flagga. Jag tror faktiskt att jag vill vara med på den här båten. Får jag det? Ja, det är klart jag får. Det är ju jag som bestämmer och det är ju min fantasi. Man kan blanda in fantasi förstås. Det gjorde ju Sigrid också. Här är jag. Haha, jag längtar till havet. Och det är inte bara jag som ska till havet, utan jag har faktiskt sällskap av någon som jag gillar att vara med. Den personen är så glad så den håller på att hoppa ner i havet, ser ni? Sen är det själva havet då. Vattnet. Hur ska jag måla det? Jag känner för att experimentera med mitt måleri idag. Och jag bara, gör så här kanske? Vad då tänker ni? Du skulle ju inte hälla vatten på målningen. Du skulle ju måla vatten. Vänta bara, ska ni få se. Jag byter pensel till den här. Den är så härlig. Gnugga, gnugga, gnugga. Gnugga, gnugga, gnugga. Och jag undrar verkligen vad ni ser utanför era fönster. Tänk, ni är ju på massa olika ställen. Vad ser ni när ni kollar ut? Skriv och berätta. Jag är verkligen nyfiken. Okej, ska vi se. Hav, bli till. Ja, ja. Ser ni vad vackert det blir? Det bara flyter ut. Det känns verkligen som vatten. Och som att vi är på väg ut till det stora havet. Jag vill måla himmel också. Kommer ni ihåg att Sigrid hade målat ganska noggrant på sin himmel? Jag tar den här lilla penseln igen och så tar jag blått. Men jag vill ha lite ljusare blått den här gången. Hur ska jag göra då? Har ni någon idé? Blå, blå. Jag provar med vit. Oh, wow! Ser ni den här färgen eller? Och jag gnuggar länge så den blir tjock. Men nu behövs det mera plats. Okej, är ni med? Vinden blåser. Alla vill till havet. Jag duttmålar lite, ser ni? Jag provar så här. Det blir faktiskt väldigt bra, tycker jag. Det känns lite som himmel. Kan man blanda färg då på något sätt? Vad tror ni händer om jag tar den här blå och jag bara testar någonting? Att jag testar och tar den i den här gula? Ska jag våga? Ja! Ooh la la. Vad blev det för färg? En härlig grön. Vårgrön. Ska det vara lite grönt i himlen kanske? Varför inte? Jag tror också att jag vill ha lite grönt här nere. Liksom på land. Det kanske är gräs eller så är det några gamla gröna plankor som har blivit gröna med åren som gått. Jag skulle vilja ha någonting mer grönt också. Men jag tror faktiskt att jag behöver kolla igen. Vad fanns det på den där utsikten egentligen? Vad ska vara med mer i min bild? Skriv och se om ni har någon idé. Vad ska vara med? Okej, jag ser något på chatten. Jag vet inte om det var det något som ni såg där ute, men eller om det är något som ni ser. Men det stod tallar och det fick mig genast att bli inspirerad. Så oavsett om det var vad ni såg så vill jag också rita träd. Jag såg ju träd där ute också. Vi kör. Kan man rita träd med bara streck? Det blir en tall tror jag. De brukar vara lite så här raka. Och så vill jag slutligen också att kapten ska vara med på min bild. Som kör båten. Den får bli... Här sitter ju kapten och spanar. Hon heter Eva. Yeah! Mot havet! Allihop!
har jag målat ganska mycket på min utsikt tycker jag. Men det finns något mer som jag vill ha med. Kommer ni ihåg att Sigrid hade målat både inomhus och utomhus? Hur kan man få med det här med inomhus då, på min bild? Hur kan man se att det är en utsikt och att jag sitter inne och kollar ut? Kommer ni ihåg hur Sigrid hade gjort? Hon hade gjort en gardin. Det kanske är något för mig också. Jag tror det. Jag vill också rita en gardin. Och hon hade gjort den orange. Och jag vill också ha orange faktiskt. Men hur ska jag få till orange då? Jag har en idé att jag tar rött och provar vad som händer om jag tar den i den här gula. Kan det vara så? Nu är det dags för en ny pensel. Variation är bra grejer. Så där. Mer rött. Oh. Hör ni hur jag gnuggar? Mer rött. Är det någon som har röd som favoritfärg? Vad har ni för favoritfärger egentligen? Idag är min favoritfärg den här rosa som jag gjorde på min båt. Det var nog därför som jag valde den. Okej. Då vill jag rita gardinen. Eller måla gardinen. Och jag målar bara ovanpå faktiskt här idag. Så. Så man känner att vi är både inomhus och utomhus. Att jag tittar ut så här. Jag vill ha lite gardin här på andra sidan också. Kan man måla något mönster på gardinen kanske? Det hade ju Sigrid gjort så jag vill också prova. Jag provar att ta rött och nu vill jag se vad som händer om man blandar rött med svart. Vad blir det ens? Vad tycker ni det här blir? Vad ska man kalla det? Vad ska man kalla den här färgen? Vad ska det vara för mönster? Jag gör... Ser ni? Hjärtmönster. Det är inte så på gardinerna här på museet, men jag skulle vilja att vi hade såna här hjärtgardiner här. Vi kanske kommer ha det i framtiden. Ja, så där kära ni. Nu så har jag målat ännu mer på min utsikt och jag känner faktiskt att jag vill fortsätta lite till. Det är ju ingen stress. Det kan ta ganska lång tid att jobba på sin utsikt. Men jag tycker att det är dags för er att också sätta igång. Det här är ju så himla kul. Och därför så vill jag såklart också veta vad ni ser utanför era fönster. Jag ska kolla i chatten här. Vad ser ni utanför era fönster? Har ni berättat det för mig? Oj, oj, oj. Det är massa här. Blå och nu ska vi se. Höghus. Tallar. Det är någon som ser en buske. Båtmaster och träd, om det får plats. Ja, det är nog någon som vill att det ska vara med i min bild. Tack för tipset. Jag kanske målar in det nu. När jag målar vidare på min bild. Så alla skapare, fatta era penslar. Ta på er era tittarögon. Kolla ut genom era fönster. Har ni fler? Gå runt och kolla vilket fönster som är roligast att kolla ut genom. Och när ni är klara med er bild så kan ni, om ni vill, posta den på Instagram. Och då använder ni hashtag Verkstan Moderna Museet. Tack för idag. Vad roligt att ni var med. Hej då!